Arbetsgivaren har rätt till att sätta de löner som man anser lämpliga för att kunna anställa, utveckla och behålla sina medarbetare. Utifrån de lagstadgade diskrimineringsgrunder som samhället har tagit fram så får dock chefen inte sätta en lön som missgynnar kvinnor eller män. I lönesamtalet berättar du hur du upplever din lönesituation och ber din chef redogöra för hur hen ser på ditt löneläge. Antingen kan chefen förklara löneläget på tillfredsställande vis under lönesamtalet eller så kan det vara läge att pausa samtalet och be chefen återuppta det vid ett annat tillfälle. Det ger en möjlighet för din chef att inhämta mer kunskap i frågan och kanske i förlängningen ge möjligheter till en justerad lön. Ett annat alternativ är att lyfta denna typ av frågeställning innan det är dags för ditt samtal. Det ger chefen en möjlighet att reda ut möjliga osakliga löneskillnader innan det är dags för den årliga lönerevisionen. Du ska börja med att lyfta det med din närmsta chef. Lyssna på hur din chef förklarar organisationens lönestruktur. Om du därefter inte upplever att du kan förstå eller anser att chefen missgynnar dig som kvinna så kan du lyfta det med nästa chefsled. Ett annat alternativ kan vara att prata med din HR-avdelning om problemet.